4 timmar. Kanske det. Hej, vi skulle intervjua Ingmar Bergman angående den här dokumentären för Dramaten. Han är död. Jo, vi vet, men det har inte hindrat honom från att göra intervjuer tidigare. Fattar inte du vad jag säger? Han är död! Död! De säger att han är död. Han har varit död i 30 år. Men det har inte hindrat honom från att förstöra flera generationer svenska regissörer och skådisar. Och sannoliken inte från att ställa upp i meningslösa intervjuer. Ja, du hörde väl det. Kan vi få prata med honom nu? Vi fixar det. Hur hade du tänkt det skulle gå till? Deadline är om 24 timmar. Imorgon. Systembolaget öppnar om några timmar. Och vi fler folk här? 10-12. Det räcker. Vi går till konferensrummet för lite brainstorming. Sen går vi till Systembolaget för lite inspiration. Fast det är ingen jord. Nej. Hamnar vi på jord så vet vi hur det slutar. Jag blir både kissnödig, skärrad och gråtfärdig. Vi skulle ha börjat tidigare. Och förväntas en intervju med Ingmar Bergman. Och han är död. Jag undrar varför människorna plågar sig själva så fort de kommer åt. Fan, ska vi lösa det? Spelet kan börja. Ursäkta mig, fröken. Kan jag få ställa en fråga? Ja. Vad tycker du egentligen om Ingmar Bergman? Vad fan är det? Fan, jag vet inte ett skit om Ingmar Bergman. Och pallar inte med att läsa allt det här vi googlade fram. Har du någon koll där bort? Nej, men det är väl han med den här duschscenen. Spelar du in nu? Du glömmer inte att ta bort det här sen i redigeringen. Beror på hur fulla vi blir. Är du redo eller? Jag har fått ner lite på ett papper. Vi får improvisera och fråga oss fram på stan. Det är som vanligt alltså. Ska du dricka upp hela den här eller? Idag dog alltså Ingmar Bergman. Det här är en film om honom och hans liv där många människor får komma till tals. Även Ingmar Bergman själv. Vad vet vi då om honom? Ja, det är många år sedan han gjorde den berömda duschfilmen och det är därför många år sedan människor kunde avnjuta hans magnifika känsla för skräck och vatten inne på landets biografer. Numera hittar man honom här under Fårökyrkan. Do you know Ingmar Bergman? Isn't that famous Swedish porn director? The nipple guy. Vi har fått tips om att man i butiken här bakom oss kan hitta Ingmar Bergmans filmer. Så vi ska in och leta efter en speciellt bra film som heter någonting i stil med Sommaren med någonting. Häng med oss in. Ja, det ser ut som en typisk Ingmar-film. Ja, 50-tal. Sommaren med förbåten. Ja, den tog. Ja. Helt jävla dum i huvudet. Försvinn ut härifrån bara. Det är bara att gå ut härifrån. Det är bara att försvinna härifrån omedelbart. Det blir gärna gått och ting vart 60% är fin. Vad tycker du egentligen om Ingmar Bergman? Ja, alltså det är väldigt tråkigt. Det är ju som att en stor landsfader... Och då klipper vi där. Vad fan, det ser ut som en dödsmask. Väldigt makabert. Tjat.
Vi fixar det med lite tusch, en sax. Fan, han såg ändå ut som en jävla skräckhjula. Men det var väl han som gjorde den duschscenen. Alltså inte Jarro, utan Ingemar. Det är så jävla bra. Ja, det var han som gjorde det. Ursäkta, kan vi få ställa en enkel fråga? Jag snackar inte med Fyllon. Peter! Jävla polackjävel! Kom hit! Peter, kom hit! Vi kan inte göra det här utan dig. Den här serien är jävligt... Ursäkta. Vad tycker du om Ingmar Bergman? Värsta jävla pretentiösa skit jag någonsin har sett. Vi har då klara indikationer på att Ingmar Bergman har synts på det här stället. Jättebra! Det här blir kanon. Har inte. Vi går och super, okej? Okay? Eller? Fan, Kaupin här. Vad fan följer du efter oss? Gå, vi ska... Har du något brännvin? Ger du ditt vatten hela dagen? Uff. Och är jag törstig? Som kamel eller rökensanden. Jo visst, vad vill jag? Pappa, släpp ut mig. Jag kommer göra ångestfyllda filmer för resten av mitt liv. Jag vill inte bli utsläppt snart. Vad fan är det där? Du kommer aldrig bli utsläppt ur garderoben. Spelar ni schack, mina herrar? Näppeligen, vi super! Oerhört makabert! Oerhört seriös. Oerhört seriös. Ja. Ingmar Bergman. Och detta ska framkallas av... Oerhört seriös. Ingmar Bergman, vad har ni för... Oerhört seriösa plan. Uppdragsgivaren kommer säga att ni är skitfulla. Det här går inte. Det går inte. Uppdragsgivaren är känd för såna kultproduktioner som Big Supermodel Without Clothes och Deep Inside Jarl Alfredius. De kommer inte se ett jävla... Wait. Det är ett jävla mästerverk som ni inte har gjort er förtjänt av. Fakturorna kommer. Hej, du har kommit till Peter och Davo på textproduktion. Vi är inte inne just nu, men lämna gärna ett meddelande. Tjena grabbar. Ingemar. Jag såg just den här filmen ni gjorde mig. Bra. Jävligt bra alltså. Jävligt bra. Men jag har en idé om en film som ni kanske vill hjälpa mig med.
Den heter Sommar med för båten. Jag blev så jävla inspirerad. Så jävla inspirerad. Ring mig. Hej.